I Multisense-systemet kan du anpassa din körupplevelse och konfigurera olika lägen som påverkar bilens styrning, motorrespons, elektronisk stabilitetskontroll, kupébelysning och klimatanläggningen. Det finns fyra multisenslägen. Eco, Sport, Komfort och Individuellt. Om bilen är utrustad med funktionen Bättre grepp har du två extra lägen. Terrängkörning och snö. Dessa lägen har direkt verkan på antispinnsystemet och ger specifik kontroll i enlighet med bilens driftförhållanden. Det finns tre sätt att byta läge. Tryck på Multisense-knappen på ratten. Använd bilens röststyrning. Säg till exempel "Okej, Google". Byt till ekoläget. Du kan även öppna Multisense-systemet från multidisplayen OpenR-Link. Gå till avsnittet Bil och välj ett multisensläge. Ekoläget fokuserar på att spara energi och skydda miljön. Styrningen är flexibel och motorstyrningen minskar energiförbrukningen, samtidigt som klimatanläggningen och funktioner som till exempel defrosten styrs för att endast generera vad som är nödvändigt. Sportläget tillåter bättre respons från motorn och växellådan samt en fastare styrning för bättre körprecision. Som standard använder komfortläget bilens standardinställningar och erbjuder bästa möjliga balans mellan komfort och dynamik. Terrängläget förbättrar greppet och manövrerbarheten vid körning på mjuk mark. Det ger bättre hantering av antispinnsystemet och ökad känslighet för acceleration. Läget snö ger den mest effektiva kontrollen av bilen vid körning på halt underlag. I både blöta och snöiga förhållanden hjälper den till att förhindra sladd och ger mjukare styrning för att undvika kraftiga rörelser som skulle göra körningen mindre stabil. Lägena kan ändras förutom inställningarna för motorn som är förprogrammerade och är specifika för varje läge. Individuellt-läget kan emellertid konfigureras helt. Tryck på knappen Konfigurera för att välja det multisensläge som du vill anpassa. Det finns två flikar på konfigureringsdisplayen. Körning och körupplevelse. Under fliken Körning kan motorinställningarna bara ändras till läget individuellt. Beroende på vilken inställning du har valt blir motorns effekt och kraft mer eller mindre tillgängliga och responsiva. Här väljer du kupébelysning och styrservoverkan. Styrningen blir lättare eller tyngre och du erbjuds en perfekt balans mellan mjukhet och precision. Till sist kan du använda menyn Dynamisk styrning av bilen för att välja mellan lägena Normal, Komfort och Sport. Under fliken Körupplevelse kan du välja bland 48 färger till kupébelysningen och OpenR-displayen. Välj variabel belysning. Så ändrar systemet automatiskt färg på kupébelysningen var 30:e minut för att ge dig bästa möjliga omgivningsljus till dagens olika tider. Välj individuellt om du vill välja en egen färg.
Tryck på den här symbolen och dra sedan markören över färgpaletten. Tryck på OK för att bekräfta den valda färgen. Om du vill anpassa QP-belysningens styrka, dra i markören på ljusnivålisten. Om du vill anpassa klimatanläggningen, välj klimat. Nu kan du behålla den normala komfortnivån eller välja ekonomisk styrning. Du kan återställa inställningarna för respektive läge genom att trycka på den här knappen.